Jag heter Ben Friedman och jag tänker spela och sjunga Amazing Grace. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now ett antal år sedan så skrev jag en låt som heter När Jesus har kommit, och jag spelade in den och den spelades upp på radio också. Och varför jag berättar om det är för att jag tittade på ett videoklipp igår kväll. Det var en man som hade dött. Han dog och han fick träffa Jesus. Och Jesus satt i honom. I er kyrkor så tror ni inte att jag kommer tillbaks. Men mannen sa, jo visst, vi predikar och vi ber och tror. Men Jesus sa, nej, ni tror inte att jag kommer tillbaks. För om ni skulle tro så skulle ni också leva därefter. Så ni tror inte, säger Jesus. Den här mannen, han fick komma tillbaka till livet och han har berättat om hans upplevelse. Och vad Jesus sa. Och vad jag vill säga. Att den tiden är ju inne. Om man då ser på Matteus 24, läser där, så ser man det talas om tidens slut. Om vad som kommer att hända strax före Jesus återkomst. Och allt det där så händer ju världen just nu. Jesus kommer tillbaka. För Gud, det står också att en dag är som 1000 år och 1000 år är som en dag för Gud. Så vi vet ju inte stunden när det händer, men vi måste vara förberedda på att det kommer att hända. Det kommer att hända. Jesus han kommer tillbaka. Och då behöver vi vara redo för det. Vi får inte glömma det. Och under tiden så ska vi be. Det finns mycket att be för. Och bönen, det har vi styrka i bönen. Så att Guds frid